fly härifrån. Hur då, Jo? Jag kommer till det. Vi ska bygga en gång. En jättestor gång. En tunnel. Ja, men är inte marken frusen, Jo? Vi ska bygga en bro. En jättelång bro. En akvedukt. Nej, men akvedukt är ju till för vatten, Jo. Ja! Det här är anledningen till att vi aldrig kommer någonstans. För ni köttskallar kommer inte med några idéer. Ni bara klagar, klagar och klagar och klagar. Ni lyssnar aldrig. Jag står här och vet att vi kommer att komma härifrån. Lyssna. Så typiskt det. Ni lyssnar aldrig. Ni lyssnar aldrig. Aldrig någonsin lyssnar ni. Hade ni lyssnat på mig så hade vi